Vi har pratat om ALS som Charlie har drabbats av och Marie som sitter med här. Men nu har jag bjudit in Caroline Ingren. Rätt, Ingren. Ja, det stämmer. Tack. Överläkare och ALS-forskare som är precis hemkommen från en stor världskonferens i Australien i Perth. Ja, nu vill man ju ha positiva besked här. Den här sjukdomen har ju sett som så här omöjlig att bota eller få stanna upp. Vad har du med dig? Men jag tycker att den här kongressen var den mest positiva på länge. Det är väldigt många nya läkemedel som ligger, som vi säger, då ligger i pipelinen, är på väg att utvecklas. Många bolag som visar intresse för att utveckla läkemedel mot just ALS. Det är ett stort intresse överhuvudtaget. Det har blivit en ökad medvetenhet om sjukdomen. Ökad medvetenhet ger alltid mer pengar, alltså bidrag till forskning, och mer pengar ger att man kan utveckla nya idéer. Så det är en väldigt positiv känsla. Det är cirka 220 människor insjuknar i Sverige. Och då är det personer som är äldre än vad Charlie är. Jag läste att det är mellan 58 och 60 år de flesta insjuknar. Ja, och till och med i Sverige är det till och med lite äldre än resten av Europa. Så att man brukar säga att till och med att det kan vara upp till 69 år som är den typiska patienten. Mm. Kan du säga vad är det som ALS är för sjukdom? Hur skulle man lätt förklara det? Men det är en nervsjukdom, och av någon anledning som vi fortfarande inte vet så påverkas nervcellerna som sitter i ryggmärgen men också i den delen av hjärnan som styr rörelser, det som vi kallar för motorkortex i hjärnbarken. Och de nervcellerna dör successivt. Mm. Och de nervcellerna är förbundna med nervtrådar, det som är våra nervtrådar, till muskler i olika delar av kroppen. Och man vet inte varför det blir så här? Nej, man vet inte det. Och patienten märker det först genom att muskeln blir svag. Men vi ser det då att muskeln och nervtråden och sen nervcellen är skadad. Och den kan inte återhämta sig utan nervcellerna fortsätter att dö. Och personen upplever mer och mer muskelsvaghet. Mm. Charlie, du hade en fråga. Vad är det nyaste i forskningsväg? Ja, och då sa vi det då att det är väldigt mycket nya läkemedel på gång. Men en av de stora upptäckterna som har gjorts det här året, och då är det så att det bygger då på upptäckter som gjordes redan i början av 90-talet. Då upptäcktes den första genen som är knuten till ALS, som man tror orsakar ALS. Den heter SOD1, superoxiddismutas. De här namnen är ju ingenting som man behöver lägga på minnet, men så är det. Och sen dess så har man arbetat med den här genen för att förstå varför sjukdomen utvecklas och försökt att hitta då botemedel. Därför då har man ju plötsligt en angreppspunkt. Innan genen var upptäckt, då visste man inte egentligen alls vad som hände eller varför det skedde. Och då är det svårt att bilda ett läkemedel när det är väldigt mycket information som saknas. Men sen dess har man försökt att hitta då olika läkemedel som ska påverka den här genen. Och i år då så publicerades den första studien med positiva resultat. Och det betyder att de patienterna som bar på genen och fick det här läkemedlet, där stannades sjukdomen av. En bromsmedicin, kan man säga det? Alltså, det är mer än en bromsmedicin. Därför att man mäter sjukdomens hastighet i att man tappar muskelkraft. Och hos en vanlig patient så har man mycket muskelkraft i början, och successivt över tiden så tappar man muskelkraft. Och sen i andningsmusklerna då, så man inte längre kan andas. Men här kunde man se att när man hade fått det här läkemedlet, då vände kurvan upp igen. Så att inte nog med att den bromsade den fortsatta förlusten av muskelkraft, så fick patienterna liksom nästan mer muskelkraft över den här tiden. Och de här patienterna, de fick bara läkemedlet under en kort tid, för det här var ju en pilotstudie då, alltså en första studie. Och det har ju gett att vi nu inom forskarvärlden är övertygade om att det finns en möjlighet att bota sjukdomen. Till och med bota, inte bara bromsa. Ja, då kan man ju säga så här, vi kommer ju, även med den här typen av terapi, genterapi som det heter, så kommer man inte ta bort kanske den förändringen på DNA, det som kallas för mutation, som patienten hade. Men den kan inte längre uttryckas, den kan inte längre förorsaka den skada som den har gjort. Och då är det ju ett botemedel. Mm. Sen är det klart att vi tar inte bort orsaken. Och det är ju det nästa då steget. Direkt när resultaten hade nått vår värld, forskarvärlden, så började man direkt att diskutera. Men hur gör vi nu för att förebygga för nästa generation?
Och vi vet nu att man kanske har en effekt med det här läkemedlet. Hur ska vi kunna se till så att nästa generation aldrig ens behöver få ALS? Men är det en genetisk koppling? Alltså den här medicinen, den har en genetisk koppling. Så att det finns ungefär 15, kanske till och med 20% av patienterna som har någon typ av genetisk orsak till varför sjukdomen bryter ut. Resterande då, 80% har inte det eller så har vi inte hittat det än. Mm. Och då kallar man det oftast för att det är en kombination av miljö, exponering i miljön och genetik som gör att sjukdomen då bryter ut. Men du får gärna ställa fler frågor, Charlie, om du vill förbereda dig. Men jag tänkte så länge, det jag har förstått är ju, vi hade en kvinna här förra veckan som har levt med ALS i 14 år och dessutom skaffat barn under den där graviditeten. Mådde hon mycket bättre än hon gjort tidigare. Man tänker att det var någonting med hormonet utan att veta. Men och sen Stephen Hawking som levde över 50 år, han blev ju 76 år när han dog, är ju ett sånt världsberömt fall. Det måste vara olika, men annars talar man ju om 2 till 5 år. Ja, och det här tycker jag är, det här är jättebra att vi pratar om det, för det här vill jag verkligen att folk ska bli medvetna om, att varje individ som insjuknar i sjukdomen har en individuell väg hur sjukdomen kommer att vara för just den patienten. Det betyder att man kan inte googla och tänka att så här kommer det bli för mig, för det blir inte så. Hur sjukdomen utvecklar sig beror på så otroligt många olika saker. Bland annat om man bär då på någon typ av gen. Det finns över 40 gener som är identifierade som kan ge sjukdomen eller påverka hur sjukdomen blir hos just den person. Så bär man på en gen, hur gammal är man när man får sjukdomen? Har man några andra sjukdomar? Är man man eller kvinna? Var får man sjukdomen första gången? Så börjar den i handen, börjar den i benet, börjar den i talet? Allt det påverkar hur hastigheten av sjukdomen kommer att utbreda sig och då också ju hur länge man lever. Alltså hur lång tid det tar innan andningen blir påverkad. Mm. Så vi har åtminstone ungefär 10% av alla patienter hos mig då i Storstockholm som lever. Och om de då i början får en viss muskelförlust eller det sker lite senare, det kan vara lite olika. Men det betyder att de tappar inte muskelkraft i samma takt som andra patienter gör. Och sen tyvärr så har vi ju också då en viss procent av patienterna som istället insjuknar och sen förlorar muskelkraften betydligt snabbare än förväntat. Mm. Vill du ställa någon fråga, Charlie? Hur lång tid tar det innan den här behandlingen kommer att bli tillgänglig? Ja, det är ju kanske den viktigaste frågan. Och just nu så har man, i och med att de här första datan eller liksom, resultaten har varit så positiva, så har man gått vidare med en större studie och inkluderat fler patienter över hela världen på väldigt många olika ställen. Och det som är så positivt nu också, det är att tidigare har man kanske arbetat mer enskilt som forskare och möjligtvis också inom länderna, men nu gör man inte det längre. Utan i den här nya studien, för att resultaten har varit så positiva, så har man gått ihop alla länder. Och alla de mest aktiva länderna då har den här informationen. Och man byter patienter med varandra. Så att är det så att patienter insjuknar i Sverige och vi inte har möjlighet att vara med i den här studien, så är patienterna välkomna i flera andra länder, till och med länder då som Kanada som ligger långt bort, för att vi ska nå ut till alla patienter som har då. Och då idag behöver man inte vara där fysiskt, utan man deltar i en studie. Ja, och patienten flygs kanske över då till Kanada för att få de här injektionerna då som det handlar om. Men det har blivit en helt annan, man har en helt annan approach. Man tycker att det viktigaste är att rätt patient får rätt behandling. Inte att jag som enskild forskare ger den behandlingen där jag är. Utan man har börjat se ALS världen som en enhet. Och det tror jag är det absolut viktigaste för att nå framgång. Att man delar sin kunskap och vågar dela framgången mellan olika forskare och olika länder. Mm. Marie, du får gärna fråga också om du har någonting. Nej, jag lyssnar med spänning. Ja. Alltså, jag får gärna till Kanada om vi behöver. Om fysisk aktivitet. Men hur ska man kunna klara det om man som Charlie inte... Nej. Kan röra musklerna. Nej, precis. Och det här är någonting som det finns egentligen inga bra studier. Det finns studier från möss,
Men möss beter sig inte riktigt som människor, har vi märkt i forskningssammanhang, även om det kanske låter logiskt. Men där har man sett då att vara igång stärker, man får positiva endorfiner förstås, man får positiva känslor av att röra sig, och musklerna och muskelfästena, man får mindre ont, mindre stelhet, man håller sig mer mjuk. Men den träningen måste inte vara aktiv. Det kan också vara en passiv träning, alltså att man får hjälp av den personen i ens närhet, röra armarna. Att man också inte glömmer att ta på de kroppsdelarna som inte längre kan röras. Att man har ju kvar känslan i den här sjukdomen. Så att man bara att man masserar eller tar på kroppsdelarna och gör att kanske svullnaden går ner, eller att man kan minska då spänningarna på muskelfästena, är positivt. Mm. Det är ju ditt område. Väldigt mycket, Marie. Det är absolut mitt område. Mm. Ja, för det känner du till. Det är så ni arbetar. Träning klockan 11 varje dag. Ja, om man sa klockan 6. Och det är många av mina patienter som har varit på rehabilitering, finns utomlands, som man kan få möjligt då via... via sjukvården då, eller via... Thailand kanske? Ja, precis. Och då tränar de mycket mer intensivt. Ja. Och den träningen kan ju handla om då att det är massage eller att man då rör på kroppsdelarna. Och alla säger nästan när man kommer hem då därifrån och har haft ett sånt här intensivt träningsprogram, även om man är förlamad, att man har mindre smärtor. Och mindre smärtor vill vi ju verkligen bidra till, med tanke på att det är onödigt då äta smärtmedicin om man egentligen skulle kunna röra till sig den smärtlindringen. Det är en fråga som inte jag ens har ställt, om du har smärtor, Charlie. Värdigt mycket ibland. Ja, väldigt mycket ibland. Mm. Vi märker ju stor skillnad när vi har satt igång träning kontinuerligt. Att det blir bättre. Mm. För det ska finnas ett läkemedel som testas nu i USA och Japan, är det va? Ja, det finns ett läkemedel som har blivit godkänt för användning i Japan och USA. Och vad ser man där då? Där är det ett läkemedel egentligen mot fria radikaler, alltså oxidativ stress, pratar man om cellstress, och det är ett väldigt omdiskuterat läkemedel. Det är en kort studie som har gjorts. Man har egentligen inte sett någon effekt på överlevnad, men det är möjligt att man har sett en effekt då på hur förlamningen breder ut sig, och att man skulle kunna ha lite mindre påverkan av sjukdomen då om man står på det här läkemedlet. Det är har varit svårt. Läkemedelsverket i Europa och Läkemedelsverket i USA är inte överens om hur man ska tolka resultaten, vilket har varit väldigt, väldigt svårt för patienterna förstås att förstå varför vissa patienter i vissa länder kan få läkemedlet och vissa patienter i andra länder inte får läkemedlet. Men sammanfattningsvis så kan man avsluta med att säga att du låter så positiv och det pågår så mycket nu som gör att hela världen deltar nu i... Hela världen deltar, och Sverige har en väldigt stor och bra plats i det här. Och de läkemedel som kommer nu kommer också att testas i Sverige, och det tror jag är det absolut viktigaste för svenska patienter att höra. Tack så mycket. Vi kan säga att du också finns på ALS Treatment Center på Karolinska. Mm. Och tack för att ni var här. Lycka till.